Och där har vi Linving som tränare. Vi har Victoria Holst på Vicky. Vi har Madeleine Holst på Blenderville. Vi har Alma Hansson på Secret Princess. Moa Almqvist på Ludvig och Michaela Wik på Hemby Lertes. Ja, typ. Nummer 5, Göta Sportrutaförening. Och där har vi Sanna Persson som tränare. Henne går inte att missa just nu, kan vi lugnt säga. Ryttarna är Erik Svenungsson på Hotshot, Vilma Fredriksson på Nemo, Emma Bengtsson på Pricken, Noah Nilin, min personliga favorit. Danmark har en ledning här, tätt före Sverige. Det ser ganska jämnt ut, men det är danskarna som växlar först. Strax kommer Sverige. Sen har vi norskorna är på väg ut. Och vi har två lite växlingsmissar här. Men här är det full rulle nu. Det är Norge, det är Sverige. Det är Norge, det är Sverige. Ja, växlar vi igen. Och där går Sverige ut med sin sista ryttare. Och Sverige har en liten ledning här nu. Och det är Ebba som är ute och rider. Men Norge kommer att gå in och växla där. Ja, det är jämnt skägg mellan Danmark och Norge här. Ska vi se, Norge har en liten ledning. Där gick Norge. Där har vi Danmark. Och där går Göta ut med sin sista ryttare, likadant Sverige. Jag får vända tillbaka lite grann. Men vi hade Sverige, Danmark, Norge. Om jag kommer ihåg rätt. Ja, Göta över mållinjen. Socks and buckets. Och där kör vi igång på starten. Det är Sverige som har en liten ledning. Tätt före Danmark här nu. De hoppar upp. Ja, de är jämnt skägg här nu så växlingarna går. Det är Sverige. Det är Danmark. Växlingarna går bra. Nu ska man ner i lilla lådan också. Nu har vi en lös häst där ute som ni tänker på det. Och så har vi en ryttare som ligger ner lite ledsen. Hästen är infångad. Ryttaren ligger. Ja, det kan vara okej. Okay. Ja, vi kör på. Ja, Sverige går med sin sista ryttare. Danmark är på gång med sin sista ryttare nu. Det är ganska bra fart på Göta här. Och där går Sverige vid mållinjen. Cirka en 5-poängare. Nu ska vi gå för Danmark. Göta ut med sista ryttare. Ja, får vi tillbaks och ändra. Rätta till lite grann så att säga. Och där är Danmark över mållinjen. Ja, nu ska jag vara Göta på det också. Ja, där går Göta över mållinjen.
Och är det även Norge som kommer ut igen. Ja, då är Sverige U14 på gång in. Så, Sverige U14 junior 7 poäng, Sverige under 17 10, Norge junior 4, Sverige 14 3 och Göta 5. Vilket betyder att Sverige under 17 leder med 10 poäng. Och där gick starten för kartan. Det här brukar gå fort, så häng med nu gott folk. Ja, det är jämnt. Det är Danmark, det är Sverige, det är Göta. Och Sverige har en liten ledning här. Kom igen, Vilma! Danmark och Göta. Där var växlingen där uppe. Och där... Nu får vi se. Ja, där kom danskarna i fatt ganska rejält. Nu ska vi se vad som händer nu. Nu är det full rulle. Växlar de samtidigt. Ja, Sverige har en ledning på en hästlängd där. Där Sverige växlar, där är Danmark växlar. Ja, där har Sverige en liten ledning nu. Nu ska vi se. Nu ska den ju ner i hinken och det är den. Ja. Där är Sverige över mållinjen. Bra jobbat. Där är Danmark. Och Norge. Och där är Göta. Nej, Sverige. Igen. 7-14. Ut med sin sista ruta. Då går Göta ut med sista ruta. Alma! Ja, får vi se om Göta tar det här. Den ska ju ner i hinken och den lägger vi ner i... Hinken, lugnt och fridfullt rider vi över mållinjen. Bra jobbat. Snyggt upphopp. Och där är UV och Sverige U14, 4 poäng. Ja, nu gör vi ordning och start igen. Och nu har vi Little Lifters skräp på svenska. Det är Danmark och Sverige. Och Norge. Och nu ser det faktiskt ut som om Danmark har tagit en liten ledning här. En halv banlängd ungefär. Då har vi Danmark drar ut med sin sista ryttare här. Sverige har fått upp sitt grepp och växlar över till sista ryttaren alldeles strax. Vi har U14 Sverige som är på gång. Där gick Danmark över mållinjen, tog en 5-poängare. Och där går Sverige över mållinjen, 4-poängare. Göta växlar till den sista rutan här nu. Ja, det är snyggt plockat av Norge här. Även av U14 Sverige. Ja, nu blir det jämnt skägg här. För nu går Sverige och Norge ut samtidigt, vill jag få säga. Men det var ju intressant. Den växlingen ska sitta också. Så, där är Göta ute. Och där är Norge. Litter. Ja, Norge över mållinjen. Bra jobbat. Ja, här kommer Noah ridande över mållinjen. Bra jobbat. Vi har Sverige 14 kvar här inne. Ja, tätt efter. Ja, det är bra jobbat. Snyggt. Duktiga ungdomar har vi. Ja, vi har nordiskt samarbete här vid poängräkningsstationen.
Det är Danmark och Norge som håller i den. Det är ganska bra. Så, Sverige fick en juniorer fick en bra start här. Vi har Norge och Danmark. Och det är Danmark med en liten ledning. Men Norge är tätt efter. Så. U14 fick rida tillbaks lite igen. Ja, otur. En tunna som åkte ner. Och en mugg som plockades fantastiskt vackert från hästryggen. Det var Aido som har lärt henne att göra det. Så, då ska vi se hur vi ligger till. Ser ut som Danmark fortfarande har en liten ledning. Går ut med sista ryttaren nu, gör de. Ja, var sista ryttaren för Danmark. Sista ryttaren för Sverige går ut också. Och där har vi Danmark. Ser ut att gå mot en fempoängare i bortre hörna. Jajamensan. Och Sverige på väg in också. Yes! Sverige. Och nu har vi U14 på väg ut. Sista ryttaren. Ja, och här kommer U14. Sverige inne med mållinjen. Gött. Ja, då gör vi ordning för ponypar. Pony pairs. Så I do förstå vad du säger. Ja, där gick starten. Och här tar vi tag och det ser ut som om Amanda är ute och går med hunden. Det är tvärtom. Så, Sverige har en liten ledning här. Nu går det snabbt. Tätt följt av Danmark. Tätt följt av Danmark. Och där har vi sista växlingen för Sverige där nere. Ska vi se. Och hej då, där glider vi mållinjen. Och här har vi danskarna med mållinjen. Och Göta har det stått till sig lite för där ute. Så vi börjar om lite grann. Går på rätt sida. Vi har även U14. Norge ute med sista ryttaren här nu. Ja, det är riktigt vackert att se U14 där. Lugnt och behärskat. Över mållinjen. Och så ska vi gå på nästa. Här vi börjar om igen. Ja, vi har Göta där borta i alla fall. Över mållinjen. Och Norge också över mållinjen. Och där blåser vi. Alla. Ja, kegle eller tegle på norska. Och boll är boll. Så, ska vi se. Sverige har en liten ledning här. Yep. Då ska vi se. Ja. Sverige ut i alla fall. Ja, nu ska vi se hur vi ligger till här nu. Där går Sverige ut med sin näst sista ryttare. Och Danmark kommer in och går ut med sin näst sista ryttare också.
Och där har vi Lindving som tränare. Vi har Victoria Holst på Vicky. Vi har Madeleine Holst på Blenderville. Vi har Alma Hansson på Secret Princess. Moa Almqvist på Ludvig och Michaela Wik på Hemby Lertes. Ja, typ. Nummer 5, Göta Sportrutaförening. Och där har vi Sanna Persson som tränare. Henne går inte att missa just nu, kan vi lugnt säga. Ryttarna är Erik Svenungsson på Hotshot, Vilma Fredriksson på Nemo, Emma Bengtsson på Pricken, Noah Nilin, min personliga favorit. Danmark har en ledning här, tätt före Sverige. Det ser ganska jämnt ut, men det är danskarna som växlar först. Strax kommer Sverige. Sen har vi norskorna är på väg ut. Och vi har två lite växlingsmissar här. Men här är det full rulle nu. Det är Norge, det är Sverige. Det är Norge, det är Sverige. Ja, växlar vi igen. Och där går Sverige ut med sin sista ryttare. Och Sverige har en liten ledning här nu. Och det är Ebba som är ute och rider. Men Norge kommer att gå in och växla där. Ja, det är jämnt skägg mellan Danmark och Norge här. Ska vi se, Norge har en liten ledning. Där gick Norge. Där har vi Danmark. Och där går Göta ut med sin sista ryttare. Likadant Sverige. Jag får vända tillbaka lite grann. Men vi hade Sverige, Danmark, Norge. Om jag kommer ihåg rätt. Ja, Göta över mållinjen. Ja, det är lite jämnt mellan Norge och Danmark här nu. Båda missade växlingarna. Men det här kommer att... Ja, oj oj. Nu stressar vi varandra så det står härliga till, ser det ut som. Så ja. Ja. Då har vi... Ja, har en växling på Sverige. Har en växling på... Så, Sverige U14 ute. Och det ser ut som Sverige U14 har en ledning här nu. Sverige U17 ute. Likadant Göta. Vi har Danmark. Håller växlingen. Ja. Det blev det jämnt helt plötsligt här inne. Väldigt jämnt är det. Det är alla av sista ryttarna ute. Det är Danmark gör det snyggt. Följt av Göta, U14 också. 1-2. Nu ska vi se. Oj, där stöp i backen. Lös häst där ute. Kolla om den stannar. Ser inte ut att vara någon fara med ryttaren. Hästen är Jörg Rumsprång. Ja. Så ja, det är Danmark över mållinjen. Tätt följt av Göta. Och här har vi då U14 på gång. Jajamensan, det är U14.
Och så har vi Sverige. Ja, den starten får vi göra om. Och där drar vi iväg igen, ja. Nu ska vi se. Mr. Polo fick en 10 meter där. Men är strax i kapp. Ja, det är Danmark som leder. Tätt följt av Norge. Sverige, nu ska vi se här. Det är Sverige går ut. Rejält också. Oj, snyggt plockat av Danmark där. Fantastiskt vackert plockat. Ja, Sverige har en liten ledning. Och då ska vi se. Ja. Det är tätt om det. Sverige har fortfarande ledningen med sin sista ryttare. Vi har danskarna plockat fantastiskt snyggt ifrån backen där. Det borde alla lära sig. Och där rider vi nästan över mållinjen. Så, nu har vi kvar. Ja, Göte ut med sin sista ryttare. Så nu kan det bli jämnt skägg här. Göte ut med sista ryttaren. Ska vi se. Ja. Så, Danmark ut med sista ryttaren. Och även U14. Sista ryttaren ute. Och vi har Norge med sista ryttaren. Och nu ska vi se. Ja, det är Danmark som plockar den. Det är Sverige, Danmark, U14 Sverige. Snyggt, Anders! Ja. Ja, nu använder man ett ord. Nu blev man diskad om man heter Anders. Man får inte använda H-ord där inne och inte F-ord. Jaha, då ska vi se. Vi är på startlinjen. Sista grenen är detta hitet. Det är spännande. Ja, där går starten. Nu ska vi se om vi... Pangar, jajamensan. Den var pangad. Nu ska lilla pangerpangen ner där. Och så ska vi tillbaka och ska vi ha en växling här uppe. Ja, och där var växlingen. Och det är Sverige och det är Danmark. Som har ledningen här. Ja. Och pang så där. Och Sverige har tagit en liten ledning nu. Ballonger, även om de är glada, gör inte alla hästar lyckliga. Det ser vi. Där var Danmark och där var Sverige. Pang, pang. Rena med vilda västern där ute. Det är norsk nyårsafton. De har ballonger de smäller. Ja, nu går det fort. Sverige är ute med sista ryttaren. Danmark ute med sista ryttaren. Nu ska vi se hur det går, sa Linda Sara. Och där small det för Sverige över mållinjen. Danmark in över mållinjen. Vem är det med? Vi har Norge där ute. Sista ryttaren också. Oj. Bra. Norge över mållinjen. Vi har Göta ute med sista ryttaren. Vi har Sverige i 14, väntar på att få ut sista ryttaren här nu. Ska vi se. Sverige sista ryttare i 14 ute. Ja, Göta har inte pangat ballongen än. Japp. Så, då har vi U14 kvar på banan. Ja, det är norska glada ballongen. Hade de varit i Danmark hade de varit röda och så ska man inte säga hur munnarna hade varit. Ja, i Sverige hade de varit blåa. Utan någonting på, väldigt tråkiga. Där blåser vi. Ja, det